Hej och välkomna till del 17 av Jakob Kihlströms jul. Nu är det CD-fredag igen, men först vill jag prata om en sak som har gjort mig upprörd. Och det är att sexan har blivit en betalkanal. Vi behöver en till gratis kommersiell kanal utöver fyran. En där man inte behöver konfrontera skrämmande nyheter. Men värst av allt så har det inneburit att handbolls-VM har hamnat bakom en betalvägg. Så ska det inte vara. Man ska kunna se handbolls-VM och EM gratis, både damer och herrar. Alla svenskorna upptäckte en farlig passning, och kan vi där och så kommer Hartman, får inte till ett upphopp. Släpper den in sidan, ja, väldigt smart där. Stänger igen ordentligt. Smart av Darlö. Men då går vi över till CD:n, och den här gången blir det 1990 med Enigma. En bra skiva. Där bland annat klassiken Sadness, eller hur det nu uttalas, som det står Sadness, finns med. Men också låttips nummer 17 som är Find Love med Enigma. Spåret direkt efter Sadness. Imorgon är jag tillbaka med ett nytt låttips. Missa inte det!